34. Jag skulle kunna ta fram också vad... vänta. Peter presenterar resultatet från en undersökning där medelvärdet och medianen har samma värde. Så då, det här är medelvärde. Och samtidigt, det är också en median. Han visar värdena i form av ett logagram, som ni ser här nu då. Värdena är inte normalfördelade, säger han. Är det sant? Motivera. Ja, jag skulle ta fram någon normalfördelad kurva, så att ni ser det. Okej, jag har infogat här en normalfördelade värde då. Den som är viktigt här är i mitten här är det medianen, eller medelvärde. Sen det skulle finnas lika stora varenda sida där, som ni har lärt er. Men om vi ser här nu, på vänster sida här, det är mycket tätare jämfört med den här. Så det betyder att de är inte normalfördelade. Det ska vara lika täta om man ser så. Det viktiga är att den här är också medelvärde. Som vi står här, medelvärdet och medianen har samma värde. Om händer så att det är bara medianen vi pratar om här, så vi kan inte avläsa det. Men den här frågan har någonting att göra med medelvärdet också. Så kom ihåg att ni kan inte jämföra logagram och normalfördelade observationer om ni har ingen medelvärde. Här är också x bar då, det är också medelvärde. Så vi kunde göra den här gången, men annars det går inte att jämföra dem. Ja, jag ska repetera. Den här är tätare än den här. En normalfördelad distribution betyder att de är lika täta, vänster sida och höger sida.